6235 eller 6250. Vi har funktion f av x. Är lika med 12 subtraherar med 8x. Och vi ska svara på frågorna. Beräkna f av 2. F av 2, det betyder att x är lika med 2. Så har vi 12 subtraherar med 8 multiplicerar med 2. Så har vi 12 subtraherar med 16. Så har vi negativ 4. B. Lösa ekvationen f av x är lika med 2. Så f av x är lika med 2. Det vill säga 2 är lika med 12 subtraherar med 8x. Så om vi adderar båda led med 8x. 8x. Och sen subtraherar vi båda led också med 2. Nej, adderar. Inte subtraherar. Den är 0. Den där är 0. Så har vi bara 8x är lika med 10. Dividera med 8. Dividera med 8. X är lika med 5 fjärdedelar. Eller 1,25. C. Är det sant att f av 2 är mindre än f av negativ 2? Kan du titta på det? F av 2 vet vi redan. F av negativ 2 kan vi använda. 12 subtraherar med 8 multiplicerar med negativ 2. Så har vi 12. Negativ negativ blir positiv. 16 blir 28. Så frågan är det sant? F av 2 är mindre än f av negativ 2. Så är f av 2 är negativ 4. Det är mindre än 28. Sant. D. Lösa olikheten. F av x är mindre än negativ 2. Så har vi 12 minus 8x är mindre än 2, inte negativ 2. Så om vi subtraherar båda led med 12. Den är 0, så har vi negativ 8x är mindre än negativ 10. Om vi dividerar båda led med negativ 8. Negativ 8. Så när vi dividerar, då ändrar vi riktningen. Dividerar med negativa tal. Då blir det, ändrar vi riktningen. Det blir 10 åttondelar. Eller större än 5 fjärdedelar. X är större än 1,25.